Hej, det var Janne Boman med lite rapport från kommunstyrelsearbetet. Vi har idag behandlat prognosen för de första 4 månaderna för ekonomin och det ser väldigt trevligt ut. Prognosen är att vi ligger på ett överskott på i år på 192 miljoner. Budgeten var på 75. Så som du kanske misstänker så är det en del extraordinära åtgärder som, eller intäkter som vi har fått. Men framförallt det som är glädjande det är att vi har så gott som en driftsbudget i balans. Så nu börjar våra besparingsåtgärder att ge resultat och det känns otroligt skönt och gott inför framtiden. 2 andra ärenden som jag också vill lyfta från dagens sammanträde är dels samverkansavtalet med högskolan där vi nu satsar tillsammans med Falun att bli bättre som studentstäder. Vi ger ett tydligt uppdrag till vårt näringslivskontor att jobba vidare och också avsatt ekonomiska resurser för det. Sist men inte minst vill jag också nämna att vi nu tecknar ett nytt långsiktigt avtal med Dalapop. Dalapop som är den insats vi gör för att stödja och utveckla unga musikers väg ut för att bilda egna företag, en näringspolitisk åtgärd i kulturens tjänst. Det var allt från dagens sammanträde.